Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om den splittans, splojsans nya hudvården ifrån Ida Varg. Och Ida Varg är ju influensen Ida Vargs egna skönhetsmärke här i Sverige. De gör Bror utan sol, de har börjat lite med smink och nu har de släppt en enorm serie med hudvård. Och vanligtvis brukar jag göra de här hudvårdsvideorna i två steg. Jag testar, vi pratar lite om dem och sen så kommer en recension efter 5 veckor kanske eller så. Men på grund av att det kommer en ganska intensiv period här nu med adventskalenderöppningar och sådär på min kanal, så kan inte jag lova riktigt när den fulla recensionen kommer. Så jag lovar er att uppdatera mycket, typ min Instagram, kanske på TikTok och så. Men bli inte arg om det inte kommer en video om 5 veckor. Det här är inte heller en recension, det här är en genomgång. Vi testade lite första tankar om produkterna och så, så att ni är med på tåget. De har släppt 3 stycken serier. Jag fick hem ungefär hälften av det här ifrån Ida Varg själva, alltså typ i pressprover. Och sen så bestämde jag mig för att beställa allting som jag inte fick, för att jag vill prata om alla produkter med er. Så det blir ju så, när jag gör specifika dedikerade videos så vill jag ju ha all the information. Så jag har köpt lite, fått lite, men jag tänker att vi går igenom det. Det finns 3 stycken serier. Vi börjar med den här gröna serien. Det är 3 stycken produkter. Det är, ska vi kanske ta ut dem i förpackningen, Ultra Hydration Aqua Boost Cleansing Gel. Och det här ska alltså vara som en, gud vad snygg. Det här är alltså en rengöring i gelform. Det står att den ska ha 4 sorters hyaluronic acid, glycerin och aloe vera, vilket får mig att tro att det här kommer vara en väldigt återfuktande rengöring. Jag kommer testa allting idag också, men jag går igenom dem lite först. Väldigt, väldigt spännande. Jag har redan sett ganska många testa de här och att det varit ganska hypat i veckan, men jag har helt enkelt inte hunnit än. Så väldigt, väldigt spännande. Alltså de här förpackningarna är så himla fina alltså. Jag kan inte släppa hur fina de är, och att de har valt ett så färgglatt system gör mig jätteglad. De 2 andra produkterna i serien är en olja och ett serum. Serumet heter Ultra Hydration, den gröna serien heter Hydration Snow Mushroom Serum. Den har Snow Mushroom som finns i ganska mycket olika produkter, det är ingen ny ingrediens så, gud vad fin. Och det är i alla fall squalane som är lite fetare återfuktande ingrediens och polyglutamic acid. Alltså förpackningen är så jädrans fin, jag gillar verkligen, Okej, mycket lovande. Jag ska testa det på mitt ansikte sen. Oj, de är ganska doftsatta. Eller det här serumet var i alla fall det. But I'm still excited. Hela Ida Varg's range är helt cruelty-fri, de är veganska och de görs i Sverige. Sedan är det då en olja. Jag gillar oljor mycket, men det är inte det viktigaste steget. Gud vad fin, oh my god. Det är inte mitt viktigaste steg i rutinen. Däremot så finns det 2 oljor tror jag i den här systemet, men det här är alltså den gröna oljan, den har då Blue Tansy Squalane Meadow Foam Seed Oil. Jag vet inte ens vad det är. Ängskrasseolja. Ser skittrevlig ut i alla fall. Jag kommer inte kunna använda allt det här på mitt ansikte idag, eller alltså det blir mycket mycket mer än en rutin, men jag ska testa, vi ska klämma på saker. Nästa serie är den ljusrosa och den heter Soothing Rich, och det här tror jag kommer vara serien för mig. Det här är i alla fall cleansing oilen först. Skittaggad på denna. Det blir spännande, det blir lite battle of the cleansing oils här. För Kaya Cosmetics har ju också släppt en cleansing oil i veckan, så jag ska definitivt göra någon typ av jämförelse med dem. Det här är i alla fall vitamin E och squalane och avocado oil, vilket är väldigt trevligt. Så den här ser jag jättemycket fram emot. Jag har inte hört någonting om den här än, så det gör mig väldigt nyfiken. Sen så är det precis som i den andra serien, ett serum och en olja. Och serumet heter då Soothing Rich Caviar Lime Transforming Serum. Det är caviar, lime extract, jojoba oil och oat oil. Det låter som någonting väldigt, väldigt rikt och väldigt, jag tar väl lite av den här också. Oj, ja. Väldigt, väldigt rikt och väldigt, både fukt och fett. Oj då, den här tror jag på. Oj, oj, oj. Som sagt, nu är det verkligen bara första intryck här. Men jävla vad snygga förpackningarna är alltså. Så himla fint. Spännande, spännande. Oljan är då Gentle Avocado Oil, Avocado Oil, Jojoba Oil, Ginger Root Extract. Nej vad fin. Oj vad fin. Den här oljan är nog väldigt gul, för ni ser att den frostade rosa förpackningen är liksom orange på grund av oljan. Gud, den här tror jag verkligen mycket på. Jag gillar både jojoba och avokadoolja. Så det tror jag blir trevligt, det är den serien.
Och sist i den här serien är då Water in Oil Face Cream, Squalene Oat Oil och Shea Butter. Det här tror jag är en ganska fet kräm som kommer passa oss perfekt i höst. Kommer med en liten spatel. Åh, lyxiga burkar, otroligt lyxiga. Jag tror jag lägger ner spaten igen. Otroligt lyxiga burkar, allting är i glas och väldigt snygga tycker jag. Kommer en liten, åh, kolla vad fet den är. Okej, den här tror jag, den här ska vi definitivt testa idag. Ska jag peta lite i den nu? Jag tar ett rent finger här. Vi är bara vanliga människor. Oj, oj, oj. Den här är fet. Och det är någonting bra. Vi kommer behöva den här typen av flottighet nu när vi går in på hösten alltså. Jag bara, supertrevlig första intryck. Vi ska se, vi ska smälla på dem på ansiktet snart. Så det var då den rosa serien. Och sen så är det den gula serien och det är 5 hela produkter. Och här är någonting som jag är mest taggad på av allting tror jag. Det här är Ida Vibe Beauty, deras Radiant Glow Niacinamide Glow Essence. Det är alltså bakuchiol, jag vet inte hur man säger det, som är en ingrediens som ska imitera typ effekten av retinol utan bieffekterna. Squalene som är det här lite fetare och niacinamide som gör huden smidig och elastisk. Som också är väldigt bra om ni har stora porer. När huden blir mer elastisk, då kommer era porer upplevas som att de är mindre. De blir inte mindre, det är inte en muskel som stänger och öppnar sig. Men det är, de kommer att upplevas som mindre för att huden är mycket mer elastisk. Och det här är då en essens, alltså det är inte riktigt ett serum, det är inte riktigt ett ansiktsvatten. Utan det är en oj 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 vad fet. Ah, okej, okay, jag kommer älska den här. Eller jag hoppas i alla fall att jag kommer det. Kolla bara, åh, oh, gud, jag trodde att den här Radiant Glow var en vitamin C-serie, men jag tror inte att det är det. Jag tror bara att det här orangea och det har liksom lurat mig. Men där i alla fall essensen, sen har de en Triple Acid Mask. Och den här hade jag varit lite försiktig med även innan jag testade den. Jag kommer inte testa den idag, min hud är ganska känslig efter att vi precis har varit på solsemester. Men jag kommer att testa den, det här är i alla fall Radiant Glow Triple Acid Peel Mask. Och det är AHA 5%, AHA är den enda syran som är bevisat att det är sol, alltså att huden blir mer känslig för solen. Så passa er lite eftersom det fortfarande är ganska mycket sol ute. Sen är det BHA 1% och PHA 5%. Det här är en riktig dunderkur skulle jag gissa. Och kommer i, alltså är de här gjorda på Svenska Krämfabriken tror ni? Det står bara att de är made in Sweden. Det här ser ut precis, den här förpackningen. Gud, jag måste titta på de andra. Ja, de här förpackningarna ser precis ut som Svenska Krämfabrikens typ Hiccup och L'Aquila och så. Det är ingenting negativt. Alltså vi har inte supermånga skönhetsfabriker i Sverige. Alltså fabriker som faktiskt gör grejerna. Och det är väldigt, väldigt vanligt att man använder de etablerade. Det är otroligt, vi pratar många, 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 många miljoner att ha sin egen fabrik och så. Det är någonting helt vanligt, de flesta märken har det så. Och eftersom Sverige då inte har så jättemånga, jag tror att de kanske finns 3 stycken fabriker. Om inte Depend, jag tror bara Depend i sin i Halmstad att de bara gör sina egna grejer. Men alternativt om folk gör sina grejer hos dem också. Men oavsett i alla fall, så betyder inte det att de här produkterna är någonstans lik formulering av Hiccup eller L'Aquila. De kan vara det, men jag tror också, jag tror bara nu, jag har inte bekräftat att hudvården från Skin City också görs på skönhets, eller vet du, på krämfabriken och så. Många förpackningar kan vara lite lika, den här är väldigt lik. Oavsett, supertaggad, kommer testa den men inte idag, för att som sagt min hud är så pass risigt skick efter att vi har varit iväg och så. Sedan har vi en Overnight Skin Perfecting Elixir. Det är med AHA 10% och PHA 5%. Det är mycket för ett serum. Var försiktiga hörni. Övertygad om att de är trevliga, men var försiktiga ändå. Och det här står ju också Overnight Skin Perfecting Elixir. Så den här är ju tänkt att du ska använda kvällstid för att avlägsna döda hudceller och verka lystergivande. Exfolierar alltså. Så det här är ett exfolierande serum. Var lite försiktiga, använd bara kvällstid, kanske inte varje kväll i början, utan börja med att fasa in det. Väldigt, väldigt viktigt. Vi har också den enda ögonkrämen i den här serien. Och den här ögonkrämen heter Peekaboo Eye Cream. Den har Peekaboo Active Glycerin Shea Smör. Det här kommer nog vara riktigt, riktigt sån dunderfet. Och ja, på ett bra sätt alltså, okej. Mycket trevlig, vi ska placera den på ansiktet så ska vi se vad vi tycker. Alltså de generella första tankarna på märket
är ju att folk är ganska positiva. Vi får se vad jag tycker efter att jag har smetat dem mitt ansikte. Sista produkten i hela Ida Weiss hudvårdsrutin, förutom också ett hårband som jag hade redan luggen uppsatt, så jag tänkte fuck it. Men det här är Perfect Prep Day Cream med vitamin C, pomegranate, alltså granatäpple enzymer och kakadu plum extract, så plommonextrakt av något slag. En frukt som är mycket rik på, okej, plommonen har mycket vitamin C i sig. Granatäpple enzymer, den här är också milt exfolierande, så tänk kanske på att chilla lite med exfolieringen när ni har många steg med exfoliering. Ja, den här är mycket mycket lättare då i konsistensen. Ja, men jag ska testa dem på ansiktet så ska vi se. Jag är väldigt taggad. Det är ett väldigt stort sortiment med mycket produkter. Och alltså jag tycker ju att Ida Varg Beauty gör otroligt strong formuleringar med mycket eftertanke. Så jag är väldigt taggad på vad de hittar på med hudvården. Vi får helt enkelt se vad vi hittar på. Alla produkter, allting är länkat här nedanför om ni är sugna på att kika på någonting. Men nu sätter jag upp mitt hår lite grann så ska vi börja köra en fullrutin. Okej, låt oss börja. Alltså jag har inget smink på mig idag. Det har inte varit en sån dag för mig idag. Det har egentligen varit kontorstimmar i mitt hem. Men jag ville att ni skulle få den här videon. Jag orkade inte sminka mig för den här videon. Så, ni kommer inte kanske se resultatet så supermycket utav oljerengöringen. Men jag hade om det här kväll liksom, och det var dags att göra hela hudvårdsrutinen, vilket det är nu då, så hade jag ändå använt en oljerengöring för att jag har flera lager solskydd på mig. Och ja, du vet så. Supersnygg förpackning på den här. Vi ska se här nu då. Oj oj, skvätt eller skvätt. Standard och skvätta olja på kläderna. Jävla piss. Okej, vi ska se här nu då. Hur den är väldigt rik. Den är ganska starkt doftsatt. Nästan alla såna här konsument, ni vet, konsumentundersökningar visar att kunder vill ha hudvårdsprodukter med parfym. Så jag fattar att företagen gör det. Personligen hade jag föredragit om det inte var parfymsatt. Dock så är ju inte den här jätte parfymsatt. Jag skulle säga att det kanske till och med bara är själva oljorna i sig. Och det är som sagt vitamin E, squalane, avocado oil i den här. Det stora testet så här nu då, när vi inte ser hur mycket den löser upp smink och så. Jag kommer känna nu när jag sköljer av den här, om den är väldigt, vad ska man säga, om den lämnar en hinna och så väldigt mycket. Men den känns väldigt skön på huden. Kom ihåg också att jag har en torr hudtyp, om du inte har kollat mig innan så har jag torr. Jag är lite känslig runt mun och ögon. Den här gjorde inte ont i ögonen och då gnuggade jag ordentligt i ögonen. Den har lämnat lite av en hinna på min hud. Men jag använder alltid en oljerengöring som första stegsrengöring. Alltså jag kommer nu gå in med gelrengöringen liksom. Huden känns dock otroligt fin. Jag gillar den jättemycket så. Jag har ingenting negativt att säga. Men de viktigaste sakerna gjorde det inte. Det gjorde inte ont i ögonen. Och den var lätt att skölja av. Så, I like that. Jag kommer definitivt såklart testa alla de här produkterna mer. Men den här första intrycket är superbra. Så det känns lovande. Sedan har vi då deras Aqua Boost Cleansing Gel. Här står att den är milt löddrande rengöringsgel som tar bort orenheter och makeup. Den har alltså 4 stycken olika storlekar av hyaluronsyra, lugnande aloe vera och fuktbindande glycerin. So I'm very excited about that. De är verkligen så himla fina de här. Oh, vilken fin färg. Lovande. Den är inte som en genomskinlig typ tvål i konsistensen. Utan det är som en ganska rik. Alltså jag har ju älskat Budgies avokado gelrengöring. Den ser väldigt mycket ut som den i konsistens. Okej. Den här är definitivt doftsatt. Jag vet inte vad de står med det här. Nu ska vi se. Det står ju ingenting specifikt om att de ska vara doftfria eller så. Och då räknar jag med att de inte heller är det. Utan att de är doftsatta liksom. Men ibland så är det lite svårt att avgöra med hudvårdsprodukter. Om det är doftsatt. Eller om det är bara ingredienserna som doftar som de gör. Jag tror att man kan se det. Nu har jag relativt torr hud. Jag bara blottade av liksom vattnet. Men den är rik, ser ni det, att den inte bara försvinner på huden. Och det tror jag kommer göra att man inte torkar ut huden så mycket. Och jag tycker verkligen att det känns att det är en återfuktande formula. Men jag ska se hur det känns när den kommer i kontakt med vatten och när jag har sköljt av den.
Men det här känns ju också väldigt lovande. Den har dock en ganska stark tvåldoft. Och det är inte, det är jag inte världens biggest fan av. Men om produkten är bra på alla andra sätt, ingen irritation, inte du vet, gör ont i ögonen, tvättar ansiktet fint, huden känns bra, inte uttorkad, då ursäktar jag doften. Men det är en liten dealbreaker, för den doftar ganska mycket. Den luktar gott, men ganska mycket. Okej, min hud känns jättebra. Inte ett dugg stram, trots att jag var väldigt torr idag. Men jag har hittat ett jätteproblem med den här, som däremot blir att jag tror inte att jag kommer gilla den här. Och den är så svår att skölja bort. Alltså den är så enormt svår. Jag fick skölja med vatten liksom 100 gånger. Jag tror att den här hade varit bättre med en vad heter det, med en liksom en liten kloff, alltså en liten handduk, och liksom dra bort. Men jag vet inte. Nej. Ja, alltså den känns bra. Den känns jättebra. Min hud känns jättebra. Den ser väldigt ren ut. Så, men alltså att den är så svår att skölja bort, det kommer göra att jag drar mig lite grann. Jag ska testa att ta lite mindre nästa gång. Men jag gillar att använda ganska mycket rengöring, så jag vet inte. Men man kan inte få allt, gissar jag. Så vi tar det från det, så får vi se hur det känns när jag har testat dem mer. Okej, vi har rengjort ansiktet. De har inte släppt några, vad ska man säga, exakta, inget ansiktsvatten eller så. Men en essens har de ju släppt, så vi kommer köra essens i nästa steg. Och den här är jag ju orimligt taggad på. Jag får ofta frågor om vad är en essens. En essens är en hybridprodukt, kan man säga. Nu gör jag det väldigt enkelt då. En essens är en hybridprodukt mellan ansiktsvatten och serum. Det är inte ett ansiktsvatten, det är inte ett serum. Vill man ha en fullbordad hudvårdsrutin, så är essens däremellan. Men jag personligen tycker att till vardags och typ när ni bara håller på att kladda lite, så räcker essens många gånger för serum och så också. Men det beror mycket på. Så här ser konsistensen ut. Det ser ut som något helt annat. Herregud. Den är väldigt, väldigt rik. Jag gillar att lägga det i händerna och sen klappa in. Åh gud, vad mycket doft. Holy smoly. Det här måste vara tillsatt doft. Här har vi inte snålat på doften, hörni. Som sagt, jag kan vara lite känslig. Framförallt så tycker jag att det är ett onödigt irritationsmoment. Alltså det finns en chans att många fler är allergiska mot någonting i den. Alltså det finns som sagt en chans att man kan vara alltså göra den, att det irriterar huden mycket mer om man har parfym tillsatt i. Så jag har aldrig förstått det, men ja, de vill ju sälja saker såklart. De vill folk ha doft. Så förstår jag ju att företagen lägger i det liksom. Det är ju definitivt inte Ida Varg ensam om. Men det blir en liten av en dealbreaker för mig, för att den här var väldigt, väldigt doftsant. Niacinamid, bakuchol och squalene. Superfin lyster. Jag upplever på de här, ni ser att jag har lite irriterad hud efter solsemestern. Runt näsa, jag har lite små finnar. Och du vet lite så, och den gör lite små ont där. Eller nej, det gör inte. Det har redan slutat. Men när jag applicerar den precis, så sticker det till lite. Jag kan inte svara på om det är niacinamiden eller om det är vad det är, men ja. Precis. Applicera produkten på rengjord hud med en bomullspad, eller klappa försiktigt in produkten med händerna. Jag rekommenderar att klappa in med händerna, så slipper ni slösa så mycket produkt liksom. Ser fin ut, känns bra. Var lite irriterande första här på mina såna här, men det här är ju egentligen typ jag var så jävla snorig på grund av AC:n. Alltså det att jag har snytt mig mycket, det börjar bli bättre nu efter några dagar med Sika Plast ifrån La Roche-Posay. Den här känns bra, jag kan inte säga någonting mer. Här någonstans också emellan förresten hade jag ju lagt masken om jag skulle testa den. Men jag kan inte testa den idag. Alltså min hud pallar inte det. Jag kommer bara att bli röd. Nu ska vi känna hur den känns, eller? Okej, det är en full kräm. Vi ska se här. Det är ingen konsistens eller så. Det är inte speciellt doftsatt faktiskt, i skillnad mot de andra. Fet och rik. Men som sagt, det ska ju vara en exfoliering, så vi får väl se vad den säger. Men som sagt, jag smäller inte på den idag. Är den en nattmask? Vad alltså, ska man ha den över natten? Det kan jag inte tänka mig, nej. Låt verka i 5 till 10 minuter, och sen skölja av med ljummet vatten. Är ganska standard för en exfolierande mask. Den har också lera i sig, ser jag. Kaolinlera, om jag inte sa det förut. Spännande. Jag har testat både Hiccups, L'Aquila, deras såna här exfolierande masker. De är inte för mig. Jag har helt enkelt för känslig hud för det. Eller så är det någonting. Jag tror att det är den här cocktailen
som inte är min grej. Min hud älskar AHA, PHA och BHA, men sällan ihop liksom. Så jag vet inte, men den ska jag testa mer, vi återkommer till den. Vi har lite olika serum då. Serumen kommer i den här förpackningen, är det två stycken vi har, jajamän. Och jag tänker att vi kör på varannas, alltså jag kör halva sidan. Och det är då Snow Mushroom som är ett Ultra Hydration, mer fokus på fukt. Medan Soothing Rich är mer fokuserad på fett och fukt. Så jag börjar bara med den ena här, jag kommer bara ta ett pump där. Och ett pump här. Som ni ser är det ganska stor skillnad i konsistens. Det här ser också roligt ut alltså. Oh my god, tänk att spara de här videorna out of context alltså för folk. Den här i alla fall, Snow Mushroomen, är mycket lättare i konsistensen. Man ser också det. Jag hoppas att ni ser det, men jag ser det. Att den är liksom mycket, mycket lättare. Jag börjar med den. Inte så farlig doft. Det var den där essensen som hade fruktansvärt mycket doft. Lätt på huden. Korvas inte med essensen i alla fall. Oh ja, den här. Oh, den här är till magisen. Det här är ett fetare serum. Som också tar då lite längre tid att sjunka in i huden. På grund av detta, att den är lite fetare. Havrefröolja som sagt. Jojoba, caviar lime. Helt fantastisk, okej. Serumen ser ungefär likadan ut när de liksom är, alltså det är lika mycket lyster, lika mycket så. Den här är mycket, mycket fetare. Den gul, eller den, förlåt, den rosa är mycket, mycket fetare än den gröna. Men båda känns bra, ingen sticker till på min hud. De är inte speciellt doftsatta, vilket jag tycker om. Är det någonting som jag har stora förhoppningar på så är det serumen. Alltså verkligen. Det är det som jag tycker att andra märken i den här prisklassen. Frida Vibe Beauty är inte speciellt dyrt. Det är någonting som jag tycker att de gör dåligt, det är ofta serumen. Så jag ser jättemycket fram emot vad det blir utav det. Jag kommer köra den rosa krämen på samma sida som jag körde den rosa serumet på. Som sagt, det här blir bara ett enkelt litet, vad heter det, första intryck så. Vi får se vad jag tycker över tid. Hudvård är så svårt att recensera. Men så kul att prata om. Ser ni vad fet den är? Oj, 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 den här. Den här rosa serien, jag säger det bara nu, alltså den här tror jag är för mig. Kolla. Oj, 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 vad trevlig. Nej, inte heller så jättefarlig med doften faktiskt. Alltså jag undrar, jag ska bara se om det står någonting om doften. Jag vill väl tjata om det. Det står också att den här har ceramider, omega 3 och omega 6. Kolla på den sidan. Oj, oj, oj. I'ma be glossy. I'ma be glazed donut. I love that for us. På den andra sidan så kör jag vitamin C. Förlåt mig, vitamin C-krämen. På då den gröna sidan, det här är det gröna serumet. Nu ska vi se här. Jag tar det som är på locket här och sen så slänger jag faktiskt bort locket. Jag hatar de här innerlockerna. De är jättebra för transportering av produkterna, men sen orkar jag inte ha dem på. Okej, den här var fetare än vad jag trodde att den skulle vara. Det här står alltså att det är Perfect Prep Day Cream. Vitamin C. Gud, kolla. Den smälter ju inte in. Okej, jag föredrog verkligen den första. Jag tog ganska mycket produkt, fair enough. Plommon, vitamin C. Granatäppleenzym. Jag slängde den i marken. Otippat. Kan ju titta på bordet när jag sätter ner saker. Den här känns inte alls bra på min hud. För det första, på alla såna här igen som vi pratade om, så sticker det till. Det är liksom inte ont, förstår ni vad jag menar? Utan det är som en liten... Så. Den här känns lite oklar för min hud. Första intrycksmässigt, om jag skulle behöva välja här och nu, så avgudar jag Watering Oil och är inte så big fan av vitamin C-krämen. För det första tycker jag att den ligger ganska mycket på som en yta på huden. Alltså den sjunker inte in, den här har liksom sjunkit in superfint. Jag undrar om jag tog lite mycket av den här krämen. Det kan vara det. Men som sagt, det är ju bara ett första intryck, hur många gånger kan jag säga det då? Min hud älskar ju inte vitamin C ändå. Bara några få produkter som jag däremot avgudar, men inte direkt, så jag tror inte att det kommer bli en favorit ändå. Vi kör vidare till ögonkrämen. Ögonkrämen däremot tror jag mycket på. Glycerin, chia, alla de här grejerna som jag tror att många tycker om. Älskar en klassisk tub på ögonkrämen. Hygieniskt, enkelt. I love it. Okej.
Jag drar också upp det i ögonbrynen lite. Den är väldigt lik den dagkrämen tycker jag. Var det cheasmör i den här krämen? Det står ingenting om det, men jag tycker att ögonkrämen och vitamin C-krämen var väldigt lika i konsistens, eller? Nej, kanske inte. Okej, den kändes inte som jag trodde att den skulle göra. Det betyder inte att den inte känns bra. Det står att Pekaboaktiven verkar uppstramande på hyn och ger en fastare hy med minskade fina linjer. Tvek alltså. Svårt att minska på fina linjer med en ögonkräm. Du kan återfukta och förebygga nya linjer. Men att trolla bort dem du redan har, tveksamt. Tveksamt inte på Ida Varg utan på alla märken. Det är möjligtvis att ett ögonserum som är mer aktivt och så kan göra någonting åt kråksparkar och sådär. Men uppstramande, I don't know. Det är en väldigt fin ögonkräm. Jag kan gissa att den kommer sitta fantastiskt under smink. Men mer än så kan jag inte säga nu. Vi får se när jag har testat dem mer som sagt. Sen har vi då de två oljorna. Är det det sista? Har vi testat allt sen? Vilken tur att jag hade två sidor av mitt ansikte idag. Vi kör väl återigen den rosa oljan på den här sidan och den gröna här. Och jag gillar olja. Och jag gillar olja mycket. Men är det något steg i min hudvårdsrutin, låt inte pipetten röra ert ansikte hörni. Är det något steg i min hudvårdsrutin som jag skulle kunna skippa, så är det olja. Dock är dock är ju olja väldigt nice, speciellt för att låsa in produkter, mjukgöra huden och blandas i sminkprodukter för att få den här riktigt lystriga kolla. Den gröna oljan, superlätt konsistensen. Den här hade då oljor som squalene, alltså squalene 30%, mycket squalene är det absolut. Och sen är det med foam seed oil som jag inte har någon aning. Ängskrasse olja. I have ingen idé vad det är ens. Aldrig hört talas om, men ser ni min hud, den kändes superfin. Alltså du vet att öppna saker. Sen är det då avokadon som jag trodde att jag skulle gilla mer. Det är jojoba, jag tar 3 droppar här också då. Avokado och ginger root, alltså ingefära rotsextrakt. Fetare, förståeligt eftersom den rosa serien verkar vara den fetare serien. En ljuvlig. Jag tror dock, skulle jag använda en av ansiktsoljorna under tiden som jag sminkar mig, så skulle jag använda den gröna. Och skulle jag använda någonting för att låsa in fukt och sånt i min hud kvällstid, då hade jag valt den rosa. Olja går inte heller att säga någonting nu. Det beror jättemycket på hur smidig huden blir över tid. Hur, om det kloggar igen någonting. Alltså oljor har en skala som avgör alltså hur mycket det kloggar igen ens porer. Och alla de här oljorna, förutom den där som jag inte visste vad det var för någonting då, har låg chans att klogga igen. Det betyder inte att de inte gör det. Så det ska bli spännande att se. Men så här ser alltså min hud ut. Är det någonting som sticker ut? Ja, jag tror att cleansing oljan kommer bli riktigt bra. Alltså ärligt talat, den rosa serien, det hela den rosa serien tror jag kommer sticka ut. Serumet kändes jättebra, oljan kändes bra, krämen kändes fucking magnifik. Så den rosa serien tar jag i trä här nu. Att jag kommer att älska. Jag tror det, jag känner det på mig, jag känner det i fingrarna. Jag har testat så mycket hudvård genom åren att jag tror att jag ganska snabbt kan avgöra vad jag tror att jag kommer tycka om och inte. Sen kan det hända jättemycket över tid. Man bryter ut allergier, irritation, det gör inte ett jävla dritt, alla sådana grejer, men vi får se. Väldigt lovande essens, men jag är lite orolig över att den verkar vara så pass parfymerad. Måste jag säga. Två saker som sticker ut som jag inte, som jag är lite chockad över. Eller så här att jag inte är så bra. Den här var väldigt svårt att rengöra, alltså att tvätta bort. Och krämen kändes inte alls bra på min hud. Men vi får se. Det här är som sagt bara lite original first thought. Jag är lite besviken på ögonkrämen. Men kanske har jag lite för mycket grejer på mitt ansikte. Jag ska testa den mer. Så allt ska testas mer. Och sen är jag taggad på om ansiktsmasken överhuvudtaget kommer funka på mig. Men jag måste vänta en vecka eller två innan jag börjar testa den här. Så att jag inte gör min hud kaos. Ta hand om er hudbarriär, är ni? Åh, vi glömde ett serum ju. Vi glömde... Overnight Skin Perfecting Elixir ifrån vitamin C-serien. Men det är också ett exfolierande serum. Jag tror att det gör ingenting att jag inte använder den idag. Som sagt, jag har bara ett ansikte och
jag vill ta hand om min hudbarriär efter solsemestern. Så jag kommer dit, jag lovar. Så det som är kvar att testa är ju då Triple X Acid Peel Mask och serumet för första gången. Men jag väntar nog som sagt ett litet slag med det. Man måste liksom börja lite så. Jag testar nu under hösten, återkommer med recension mellan, vi säger väl om 4-5 veckor till, någonstans däremellan, hela vägen till 8 veckor kanske. Det beror lite på hur den här hösten kommer se ut. Jag vill verkligen att testa dem i god tid. Men jag har lite andra jobbgrejer och sånt som vi ska göra. Så gör att jag inte kan testa Ida Weiss produkter helt exklusivt som jag brukar göra. Till exempel nu nyligen när jag testade Skin by Kim och så. Så avvakta på den fulla recensionen. Jag hoppas att ni har gillat den här lilla genomgången. Tack Ida Weiss för de produkterna som jag faktiskt fick. Jag lämnar reklamlänk till allting här redan för om ni är sugna. Så syns vi igen snart. Hejdå.